Ja, det här är snyggt. Jäklar vad bra det blev. Dagens fotoutflykt började med en kort slingrande biltur genom Mölnlycke och Pixbo. Och precis när vi kört under järnvägen uppenbaras Rådasjöns södra strandkant. Alldeles på andra sidan sjön ligger natursköna Rådasjöns naturreservat och halvön Labra och Rådasätteri, en unik herrgårdsmiljö med anor från mitten av 1700-talet. Hallå och välkomna! Nu är det dags för ännu en liten härlig fotoutflykt så här på höstkanten. Mitten på november och vädret är väl inte sådär tippetopp idag faktiskt. Regnet hänger i luften men man kan ju inte låta sig nedslås av det tänker jag. Så att jag kör en liten fotoutflykt och ser om jag kan hitta lite sköna, schyssta höstlöv helt enkelt. Ändå att det ser rätt lovande ut faktiskt. Det är inte så att det är igenmulet utan det är faktiskt till och med så att det är nästan så att solen spricker fram mellan molnen skulle jag säga. Ja, jag befinner mig borta vid Gunnebo kulturreservat kan man väl säga och parkerade ner mot den här parkeringen som ligger ner mot Rådasjön. Så att det är det här jag är helt enkelt. Och letar efter lite roliga motiv. Så vi får se vad jag hittar. Jag har väl ingen sån här knivskarp plan för dagens fotograferande utan tycker bara gött att komma ut lite grann. Så vi ser vad jag hittar för någonting. Men ibland så blir man överraskad. Jag inser att det var riktigt länge sedan jag var här och fotade. För att den här bron som går över det så kallade Ståloppet. Ståloppet rinner mellan Rådasjön och Stensjön. Men sist jag var här såg bron inte ut så här kan jag säga. Jag tror de har gjort lite breddat det här ståloppet, den här fåran, så att det ska vara bättre vattenflöde helt enkelt. Och där borta ser man Gunnebo slott. Ni ser det längst bort där i horisonten. Så det är en riktigt fin vy verkligen. Den klippformationen bakom mig där blev faktiskt riktigt läckert. Den liksom fina reflektioner och speglingar i vattnet. Så att det är väl riktigt fint. Så nu fortsätter jag ner här efter kanten. Och där finns ju faktiskt lite löv bakom mig. Lite löv som fortfarande sitter kvar på grenarna. Så att jag vill helt enkelt jobba lite grann med dem. Se vad som händer. Ja, men det ser riktigt lovande ut.
Ja, det var rätt effektfullt. Det blir rätt effektfullt måste jag säga med de här gula löven. Och sen är det lite gröna ormbunksblad i bakgrunden. Och lägger man de gröna bladen lite oskärpa och skärpa på de här hasselbladen så blir det riktigt snyggt. Nu bara faktiskt solen titta fram lite grann också. Då la jag faktiskt de gröna ormbunksbladen i skärpa. Och det blev ju också riktigt snyggt. Kanonbild verkligen. Supernöjd. Men det är ju tack vare att jag stannar kvar på samma ställe en längre tid. Då hittar man de här små finurliga, trevliga bilderna. Nu hittade jag faktiskt någonting som kan bli riktigt bra. Det är en gren som sticker ut med vattendroppar som hänger ner. Och sen är det ett ensamt löv som hänger däremellan. Vill ni hänga med in och kolla och se hur det ser ut? Titta, här tänker jag mig. Det kan väl bli någonting. Så att jag jobbar mig runt och igenom det motivet lite grann. Så ser vi vad det blir för resultat. Jag befinner mig lite grann nedanför en liten bergsknalle här. Och det är ju tur det faktiskt, tänker jag, för att då gör det att jag kan lägga ett par löv i förgrunden i oskärpa på ett snyggt sätt. Och sen så lägger jag det här lite trasiga, höstiga lönnlövet i bakgrunden. Med fokus på lönnlövet så får man en härlig fin oskärpa i förgrunden. Ja, jag verkligen älskar att ut och fotografera på hösten. Det blir de härligt mustiga, fina färgerna och jag tycker nästan det kan vara enklare att liksom isolera ett motiv när det inte är så många löv att ta hänsyn till, om ni förstår vad jag menar. Det blir liksom lite enklare. Nu kommer jag fram till ståloppet här igen. Så ser det ut. Och där längst bort där borta i horisonten så ligger Gunnebo slott. Så nu hittar jag någonting som fångade mitt öga, fångade min blick. Och det är någonting så enkelt som ett omkullvält träd som har ramlat ner i vattnet. Och här finns massa goda möjligheter att göra kul, spännande motiv. Vi ser både de här reflektionerna i vattnet och sen att det ibland droppar ner små regndroppar i vattnet och skapar såna härliga mönster. Kan man också vänta in där borta. Till exempel droppar det ner. Ja, det kanske inte ser mycket ut för världen, men jag lovar, det finns goda motiv här också. Alltså det blir väldigt abstrakta bilder. Jag vet inte vad ni tycker om det när
det blir väldigt som sagt abstrakt och man kanske inte riktigt ser vad det är för någonting. Men ja, jag gillar det liksom. Det är grafiskt starka och små detaljer i landskapet. Ja, det är riktigt härligt verkligen. Jag gick efter vattenkanten och såg massa härliga speglingar i vattnet. Och sådana tillfällen får man ju helt enkelt bejaka. Och bara ta lite kort. Blir det inte bra så tar man bort bilderna efteråt när man kommer hem. Svårare än så är det faktiskt inte. Kolla de fantastiskt fina gula löven bakom. Och så var den nästan kolsvarta stammen. Det blir väldigt fina kontraster. Så där, jag fortsätter min vandring efter Rådasjöns kant. Och tänkte jag ska gå ut på den här lilla bryggan som går efter berget. Och kolla där, efter brygga. Det är en hund där på andra sidan som är semi-nöjd verkligen. Den kanske är sugen på någonting att käka. Jag tycker alltid det är en massa hundar ute och skäller när jag fotograferar. Kolla bakom mig. Nu tittar ju solen fram. Helt underbart. Och sjön ligger verkligen helt spegelblank. Kolla. Visst är det vackert. Hittade en liten stig upp här på berget. Jag visste faktiskt inte att den fanns. Så att jag tar mig upp här och ser om man kan få någon riktigt härlig utsikt där uppifrån helt enkelt. Sådär ja, då var dagens lilla fotoflykt färdig. Tänkte jag dra mig hemåt. Och jag hoppas att ni tyckte om det här, att ni gillar den här typen av filmer. Det är fotoflykt jag delar med mig av. Både min lilla utflykt men även lite tips på fotografering och så. Och om ni gillar det så får ni hemskt gärna trycka på prenumerera-knappen och ge det en tumme upp. Så blir jag superglad. Ja, men vi syns snart igen helt enkelt. Ha det så gott till dess. Hej då!